Här i uppgift 13 har vi fått två stycken funktionsuttryck givna. Funktionen f som är en andragradare och funktionen g som är en annan andragradare. Och vår uppgift i A-uppgiften till att börja med är att hitta ett x-värde där f har lutningen 18. Okej. Ja, lutningen på en kurva. Eller funktionsgraf eller vad vi nu ska kalla det. Det ges alltid av derivatan. Man skulle kunna säga att det är det som är betydelsen av derivatan. Hur mycket den förändras eller hur mycket grafen lutar vid ett visst ögonblick. Så det första vi ska göra här är att ta fram derivatafunktionen. Som hör ihop med f, det vill säga f prim. För tydlighetens skull skriver jag då av f av x. 5x2 plus 3x har derivatafunktionen enligt vanliga deriveringsregler. 5 gånger 2x upphöjt till 1 plus 3 gånger 1 som förenklat blir 10x plus 3. Nu sökte vi den punkt där lutningen är 18. Ja, det är precis detsamma som att säga vilket x-värde ska stoppas in i derivatafunktionen för att värdet ska bli 18. x plus 3 ska bli lika med 18. En ekvation som ja, känns ganska snäll. 18 minus 3 är 15 och x är lika med 15 delat på 10. Som är 1,5. Alltså. X lika med 1,5. Det var A-uppgiften.